God morgon! Jag har ju varit lite, eller rätt mycket frånvarande från den här kanalen. Men det är en väldigt fin dag idag, så jag tänker att det är perfekt att börja om nu. Jag vaknade för en stund sedan, Johanna sov här. Maddie vaknade precis. Och idag så ska jag göra något jävligt roligt. Jag ska på en photoshoot med en tjejkompis med mig som heter Jenny. För ett märke som heter Love the Label. De fotar mässara, typ diverse kvinnor i typ underkläder. Så det är väldigt spännande. Så jag är lite stressad, jag ska typ gå om 2 minuter. Eller typ nu måste jag gå. Så jag försöker tänka vad fan man ska ha med sig. Om jag har med mig en laddare, jag har med mig lite smink. Jag antar att de kommer sminka mig där. Ja, men ni får hänga med helt enkelt. Jag tänker att det här blir en rolig dag, sen får vi väl se vad som händer sen. Ja, nu är jag i alla fall på väg. 11 minuter tar det och jag ska vara där om 10 minuter. Men jag brukar faktiskt inte alltid vara sen. Nej, aldrig. Eller faktiskt. Du brukar inte vara sen. Nej. Johanna är den som brukar vara sen. Alltid 10 minuter. Kolla här. Vänta, så. Alltså vad hände? Jag skulle noppa mina ögonbryn för jag tänkte att jag skulle vara snygg inför det här. Och så drar jag av hela jävla ögonbrynet så att jag sår här nu. Ja, ja, men så jag hoppas att de cover it up. Ja. Ja, nej, men som sagt det blir lite stressigt där, men har du sagt vilken du ska fota för? Ja. Var det Love the Label eller? Ja, Love the Label. Jättefint märke. Kul. Jag såg deras Instagram, de har så fina naturliga bilder. Ja, det är det som är kul. De har så här bra brand values, så det känns, så här, känns som ett bra märke. Tror jag också, för någon som mig. Alltså när jag tänker på så här modeller, alltså typ en photoshoot, då tänker jag på min kompis Hanna. Och hon är typ en supermodell. Och jag vet inte hur jag ska göra här. Men jag tänker att jag har henne i mitt huvud. Och så typ tänker jag att jag ska posa som henne. Men. Eller? Det men du är så bra på det här. Det står ju alltid framför kameran, det kommer gå skitbra. Men jag tror att vi måste skynda lite. Nej, måste springa typ. Och Johanna ska inte ens med, hon är bara här och ja, men jag är manager. Mig. Gud, jag känner mig typ som en kvinna. Ja, men du ser verkligen ut som en kvinna. Verkligen. En äldre dam. Jag gick från flicka till... Här har man gör faktiskt kvinnor. Ja. Här är vi. Gud, vad fin jag känner mig i smink. Hur känns det med plåtningen? Känns som en smurf. Fast ändå rätt snyggt. Faktiskt. Jag hörde faktiskt att de sa att du var skitbra. Mm. Och vacker. Tack. Och så vidare. The outcome. We'll see. Men kolla de här då. Vet du hur sköna de är? Reklam. Ja. Sponsorship. Jag känner mig som, vad heter han? Benjamin Franklin. Hur ser man i sitt år? Är det flätor? Mm. Mm. Vad ska du bli? Hello guys, I'm dead and exposed. Fint. Halloween. Mm.
Klara! Oj, gud. It's a wrap, guys. It's a wrap. Vad vi gjort då? Det tog typ 5 timmar. Eller det tog nästan 6 timmar. Men det blev bra. Det blev coolt. Ja, det blev väldigt... Ja, det blev väldigt snyggt. Väldigt artsy. Eller ja, Jenny blev jättesnygg. Jag var lite snygg. Alltså, det var typ Playboy, en... Nej, det var det verkligen. Det var inte Clay... inte Playboy. Det var inte Playboy. Det var, hon var en dröm. En liten sockerdröm. En maräng. Ja, men en maräng klädd i rosa. Väldigt mycket blommor, väldigt mycket rosa. Och... Nu ska vi gå och äta, tänker jag. Jenny, vad är vi mest glada över idag? Att vi fick vår lön. Jenny, så fort vi kommer ut. Hon bara, du har min lönecheck. Ja, lönecheck, kuvertet. Lite besviken på maten, måste ta och säga. Jag trodde att de skulle erbjuda mat, men det var mer snacks. Det var snacks, och hon måste... Och... Men däremot gillade jag hur kreativ hon var faktiskt. Ja, det var alltså jättefint. Jag ska visa alla bilder sen. Alltså det var inte vanligt för fint. Nej. Och det är så kul det här märket. De gör jättemycket så här, allt är diverse och allt är så här, de liksom tar upp det fina i den normala kvinnan. Nej, men alltså såklart att skotas i underkläder är ju absolut inte det bekvämaste. Nej. Men de gjorde ju verkligen det bekvämt. Alltså det var så osexuellt som det kunde vara. Det var så naturligt. Alltså det var verkligen, kändes verkligen helt lugnt efter typ en minut. Så det var typ det som jag tyckte var det bästa skulle jag säga. Så jag tänker att jag ska lägga in lite av bilderna här. Här. Om jag har dem i tid. Väldigt professionella också. Ja, väldigt fina. Okej, men nu ska vi äta. Nu går vi. Vad det är för mat. Du har ju varit här typ 20 gånger, Jenny. Jag vill testa. Du vill testa någon nytt. Jag behöver bilder, okej. Ja, men gumman. Det här kan ju vara den bästa salladen som finns. Nej, men på riktigt då. Jag är ingen salladperson. Fy fan vad. Oj. Åh, luktar. Ja. Oj. I wish every day was this amazing, seeing my beautiful celebrity friends over dinner at our favorite restaurant. If you ever come to Barcelona, this is the place to be. And also the main divas in the house. How do you do this? Maddie's here. Maddie's here. Tell them. Tell them. Divas in the house. Show them that Maddie's here. Oh my god. Hello, darling. Hello. How are you? Welcome. Beautiful viewers, this is the most amazing person ever. She is a breath of fresh air, a ray of sunshine every day. Aww. Makes my life better, more positive. I love her I so was much. No, not, like, I was not ready for this. Yes. Oh, you're so sweet. All okay, of so you, now. You better follow her vlogs to come because I'm going to be in love as well. So obviously you want more of this. Nu ska vi i alla fall till en annan bar och så tänkte vi ta ett glas vin och ha det trevligt. No. Jag kom precis hem. Jag och Maddie tog en taxi och nu ska vi fixa lite te. Sen så ska vi bara chilla lördag.
så skönt att inte gå ut och inte göra något speciellt. Jag har haft en så himla bra dag. Alltså, gud vad kul det var. Alltså, jag brukar verkligen inte känna mig... Okej, jag känner mig bekväm framför en kamera. Men jag känner mig inte så bekväm att stå framför en kamera i underkläder. Även om inte underkläderna var så här typiska underkläder. Men vet ni vad, jag tänkte sluta den här vloggen här. Och jag hoppas att ni har tyckt det var jättekul att följa med. Om ni gillar det så glöm inte att gilla, glöm inte att prenumerera och glöm inte att kommentera. Så ses vi snart igen.